Klicka nu då. Men klicka. Ja, viska. Du är jobbig när du klickar. Det är lite jobbig som... Den är ganska nice. Nu är vi så. Får jag inte ut den där, då får jag damp på dig. Ska jag bli skitsuper där, då får jag ut den där. Har du någonting mot det där? Nej. Skicka ut mina fickor på ena sidan, skicka ut den där på andra. Kolla, jag ska träffa. Jag ska träffa. Nu kommer du gå på kungatorn. Ja, men huvudsakligen att prinsessan dör. Ser du, det gjorde inget. Mitt däck bra. Ja, inte när man börjar med sockgubbar som förra gången. Är det ens värt? Nej, det är det faktiskt inte. Ah, nice. Just Night Witch är sämre än Witch. Det här kommer inte gå bra. Oj. Alltså snälla. Har du något emot det där? Jag har mer än det, men jag har elektrisk. Skicka ut elektrovisare bara på det så försvinner de. Wow. Nu får du inte ner den där, för jag har inget elektrisk. Nödgrej. Det var inte smart. Jo, det tog ner den i alla fall. Jag har inte heller något. Jag står där borta från mer. Och så vände han sig också. Så var drygt. Går det här bra för oss? Ja. Det är bra, Mega Knight. Nu kommer jag hoppa framför oss. Hoppas jag. Kaboom. Nej. Det blir utägd. Åh, hjälp. Vad de spammar ut gubbar, tycker jag. Kan vi defenda det, tror du? Den där kan vi nog inte defenda. Nej, jag är så här. För de måste ta ner sitt torn där borta, så jag är så här. Nu måste de defenda ut dem. Kolla deras kungatorn då. Ja, jag hade nästan tagit ner det. Kolla nu. Det här är så schysst ögonblick. Kolla ner. Ta-da! Jag får se lupus. Precis, grattis. Kolla vad snygg den är. Kolla. Hacker. En dag är lockad. Jävlar, 6200. Kolla hur lång tid det tar att öppna den då. Kolla hur stor den är.